Det här med att uppskatta det man har och att inte se ner på andra och att vara tacksam för det man har fått. Jag vill koppla det för att ge er lite perspektiv till en händelse. Och jag avslutar inshallah med den. Den här händelsen, wallah, när jag läste det, jag ska vara helt ärlig med er. Det var en imam som levde ungefär 1000 år sedan. Han stannade uppe sent med hans pappa. Och han berättade själv om den här händelsen. När jag läste det här, jag tänkte subhanallah. De förstod verkligen islam på den tiden. Det var naturligt för dem. Och det kom så här, naturligt. Om de hörde någon säga någonting fel, det kom naturligt upp i deras huvud att det här var fel. Du vet, vi gör saker på ett sätt som inte är enligt islam. Och så hittar vi på ursäkter inom oss själva att det är okej. För att fortsätta på det spåret. Men jag ska berätta för er om en händelse när den här imamen sa, han berättar, han säger: en natt stannade jag uppe sent med min pappa. Medan det fanns folk bland oss som låg och sov. Jag sa till min far: ingen av dem har vaknat för att be nattbön. Du vet, nästan som att han är förvånad, subhanallah. Folk sover, du och jag är vaknad i natt. Ingen av dem här har vaknat för att be nattbön. Då sa det min far: min son, hade du sovit hade det varit bättre för dig än att verbalt angripa din skapelsen. Att du attackerar folk på det här sättet med din tunga, det hade varit bättre om du också var bland dem som sov än att du gjorde det här. Och eftersom det är hans pappa, han stannar inte där. Han fortsätter att ge honom råd. Bara för att du är vägledd, han säger till hans son, bara för att du är vägledd ger det dig inte rätten att förlöjliga andra muslimer eller att se ner på dem. Var därför inte högmodig gentemot andra muslimer, eftersom människors hjärtan befinner sig mellan Allahs två fingrar. Och Allah vänder dem som han vill. När Allah valde att vägleda dig på hans raka väg, var det inte för att du var speciellt, särskilt speciell eller lydig. Faktum är att Allah valde att omfatta dig i hans nåd, vilket han också när som helst kan ta ifrån dig. Bli inte lurad av dina goda handlingar och se aldrig ner på människor som avvikit från Allahs väg. Om det inte vore för Allahs barmhärtighet över dig, hade du varit bland dem som är vilseledda. Akta dig för att tro att din stabilitet i religionen är en bedrift från dig själv. När Allah sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, den bästa människan, och om vi inte hade gjort dig stark i tron, hade du kunnat gå dem lite till möte. Hur hade det då gått för dig? Och det här med den här versen, bara för att ni ska förstå, jag vet att svenskan är lite komplicerad. Alltså att profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah gjorde honom stark i tron, tillräckligt stark i tron för att inte kompromissa eller ge efter för de krav eller önskningar som de på den tiden kanske ville påverka honom negativt med. Allah gjorde honom stark och stabil i tron så att han inte påverkas negativt av vad andra vill. Och om det här är profeten sallallahu alaihi wasallam och han var i behov av att Allah håller honom fast och stabil, vad ska vi då säga om oss? Är vår tro som profeten sallallahu alaihi wasallams tro? Har inte vi någonsin ibland kritiserat andra muslimer för deras handlingar utan att tänka på vår egen position på vägen till Allah? Är det inte så att vi ibland kan tycka att vi är bättre än andra muslimer på grund av våra handlingar och vår starka tro? Så fort det går bra för oss så ser vi ner på andra och dömer dem. Vi lyfter inte upp dem, vi ser ner på dem. Är det inte så ibland att vi kan agera högmodigt och dömande gentemot andra människor som avvikit från Allahs väg? Bara för att vi är vägledda, mashallah, så ger det oss inte rätten att agera högmodigt. Var ödmjuk, tacka Allah för dina välsignelser och önska gott för andra människor. Och jag frågar mig själv också, försöker jag att hjälpa och stötta andra muslimer på deras väg mot Gud, eller slösar jag tid på att istället döma dem, se ner på dem, kritisera dem och glömma mig själv? Förstår vi att vår stabilitet på religionen, det är ingen bedrift från oss själva, utan det är Allah som har gett oss den gåvan, och att den också när som helst kan tas ifrån oss om vi inte fortsätter söka hans vägledning? Känner vi tacksamhet gentemot Gud för att han har väglett oss på hans raka väg? Det är bara frågor jag ställer för att vi ska göra en självrannsakan, en djup sådan, och svara ärligt inom oss själva. För som vissa lärda sa, de bästa människorna för andra människor är den utav dem som är bäst mot sig själv och sitt inre. Med andra ord, att
om vi kämpar för att bli bättre muslimer och rensa det här smutset som kan finnas i våra hjärtan, då kommer det ha en positiv effekt på oss och på vår omgivning. Så den bästa människan utav oss är den utav oss som är bäst mot att göra sitt inre bäst och renast. Just för att slutresultatet kommer vara så nyttigt och fördelaktigt för mig och för andra muslimer. Och i koppling till temat, om du fokuserar på att rena din nefs och att göra den bättre, speciellt de här sista nätterna, så är du på god väg att närma dig Allah och bli en bättre muslim. Och då kommer du också åtminstone att ha investerat tillräckligt mycket och kanske till och med investerat i de saker som du inte gjorde kanske i början av Ramadan, så att du inshallah avslutar på bästa sätt. Och vi ber Allah Azza wa Jal att han accepterar våra goda handlingar och att han låter oss få uppleva Laylatul Qadr och att han accepterar våra goda handlingar under den natten och alla andra nätter, och att han renar våra hjärtan från smuts. Allahumma amin.